Hallå, eller? Hej Filip. Pappa? Är du förvånad att din far ringer dig? Du borde inte ha ringt. Jag ringer väl min son när fan jag vill, eller? Har du druckit? Det ska du skita i. Jag är så jävla besviken på dig. Jag har inte uppfostrat dig till att bli någon jävla... till att göra sådana val som du har gjort. Pappa, jag behöver inte det här. Jag vill inte veta vad du tycker. Vad är det något mer du vill? Jag lägger på annars. Jag får säga vad fan jag vill. Jag är din pappa och du ska ha respekt för mig. Fattar du det? Ja. Ja, förlåt. Du vet vad jag menar. Jag vill inte att du gör som du gör. Jag vill bara att du ska ge dig själv ett bättre liv. Oavsett vad du tror så är inte jag som är sjuk. Jag är inte sjuk, Filip. Det är bara att jag levt längre än dig och jag vet vad som är bäst för dig. Allt jag ville var att du skulle skaffa dig en karriär och inte... Pappa, jag lägger på nu. Nej, Filip, du kan inte lämna... Fan. Du är okej, det är bara jag och Gabriel. Okej, Filip. Nej, precis. Ja, du, nu kommer han här. Jag måste se. Gör så. Tja. Hej. Hur är det? Skit. När kom du? Jag kom för en stund sedan. Vad som hände? Nej, alltså. Nej, det blir så ibland. Jag fick en ångestattack, va? När jag var i tonåren så fick jag också ha det. Under en lång period. Jag mådde skit. Jag visste inte vad jag skulle ta mig till. Det kändes som att jag inte kunde andas. Som att hjärtat höll på att explodera. Men... vet du vad det var som hjälpte mig? Nej. Jag berättade om det för min mamma. Och till slut fick hon mig att gå till skolkuratorn med det. Jag började prata med folk, Filip. Det är det enda sättet. Och hade jag inte gjort det så vet jag ärligt talat inte om jag hade varit här idag. Jag vill att du ska veta att jag finns här för dig.
Om du behöver någon att prata med. Annars kan jag hitta någon annan som du kan snacka med. Du behöver inte bära på allt det här själv, Filip. Vem var det du pratade med? Nej, det var bara Alice. Men jag har inte berättat något för henne. Okej. Bra. Alltså, det är min pappa, han är inte riktigt frisk. Han förstår inte att det han säger det som, alltså, han tränger mig. Jag vet inte vad jag ska göra för att göra honom nöjd. Jag har levt hela mitt liv för att göra honom nöjd. Det går aldrig. Jag är trött på att leva mitt liv för att göra honom nöjd. Det känns som att jag har levt hans liv åt honom. Men jag är trött på det. Jag vill leva mitt liv.